Hej på er och välkomna till en ny bullet journal video för augusti månad. Tänk vad tiden går fort. Jag är supertaggad och jag blev verkligen så nöjd över det här temat. Inspirationen för det här temat fick jag för att vi har varit ute mycket och varit hos min pojkens föräldrar. De har en trädgård med blommor och då har jag sett lavendelblommor och då vill jag så gärna göra ett tema med just det. Och som jag har nämnt tidigare, jag tar inte cred för någonting det jag gör. Jag tar otroligt mycket inspiration från andra på Pinterest, Instagram och så vidare. Och skapar mina spreads. Jag är liksom inte en bullet journal youtuber, så som exempelvis Amanda Rachley. Hon skapar egna spreads och så vidare. Jag gör inte det. Jag vill bara planera och göra det fint. Jag är liksom inte seriös med det här om ni förstår, så som de är och jobbar med det liksom. Och dessutom, det börjar ju närma sig slutet nu. Så här mycket har jag gjort och så här lite har jag kvar i boken. Och jag beställde faktiskt hem en ny bullet journal bok häromdagen. Så jag är super taggad på att den ska komma. Jag beställde också från samma märke, Archer & Olive. Jag är jättenöjd över den här boken. Men problemet är att jag har kollat på bullet journal böcker väldigt länge nu, för att jag har märkt att jag är ju på väg att bli klar med den här. Och då har det liksom varit slut på Archer & Olive böcker överallt. Jag antar att det kanske inte produceras lika många nu typ, just på grund av så som det ser ut i världen liksom. Men jag fick i alla fall tag i en, så jag är superglad över det. Men ja, jag tycker att vi tar och sätter igång med den här månaden. Så för första uppslaget så använder jag faktiskt ett glas för att få till den här cirkeln. Och sen så ritar jag då lavendelblommor runt omkring. Jag använder mina Tombow-pennor för att få till den blåa och lila färgen. Och jag tycker att det blir väldigt fint att blanda de två färgerna så att det händer lite mer. På den vänstra sidan så skrev jag inhale calmness, exhale stress. Som jag tyckte stämde väldigt bra. För att nu under sommaren, jag publicerar inte lika många videos, kanske någon i veckan ungefär. Men det är för att jag tar lite semester, jag vill liksom vara ute så mycket som möjligt, hitta på saker, åka på roadtrips, för att det är någonting som verkligen gör att jag mår så bra. Jag tycker att det verkligen är så roligt att åka på utflykter och sådär. Jag fokuserar på att må bra helt enkelt, för det behöver jag. Och jag vill även faktiskt berätta att jag har kollat lite på sätt att göra mina bullet journal videos ännu bättre. Så att jag har kollat på stativ för att få det filmat på ett bra sätt. Jag har kollat på bättre ljus. Jag har kollat på lite underlägg och sånt så att jag kan göra det lite snyggare i videoserna. Så det ser jag jättemycket fram emot, för att jag vill hitta ett bra sätt att kunna filma den här videoserna på. Då jag har nämnt att jag har varit lite bökigt med hur jag har ställt upp kameran. Men det är igång. Jag ska ta och försöka beställa de där grejerna, men det kommer ju ta ett tag också innan det kommer, just för att det är från utlandet. Men det är på gång. Nästa uppslag har vi monthly overview, där man får se hela månaden.
och kunna fylla i saker som händer längre fram. Och för den här månaden har jag kört lite mer minimalistiskt med linjerna, så att jag har bara gjort de vågräta linjerna och inte horisontella, om det heter så. Och roliga saker som händer den här månaden är att min pojkvän fyller år, han fyller 25. Det är ganska stort ju. Jag har en väldigt bra present i honom som jag är jättetaggad på. Även hans mamma fyller 50 och vi ska faktiskt åka och övernatta på ett ställe som Jocke och Jonna har haft spökjakt på. Jag hade ingen aning om det i början, men nu har jag insett det när jag fick reda på vart var vi skulle. Kul, får se hur det går. Och sen ska vi också ha en avskedsfest för min bror Emil, för att han ska flytta till England efter sommaren och plugga. Så ska vi åka upp till Göteborg, det ser jag väldigt mycket fram emot. Det var ett tag sedan jag var där nu. Mood tracker, och jag gjorde en tracker som jag inte har gjort tidigare, och det är en cirkel som jag då har delat in i alla dagarna, och då har jag skrivit alla dagars nummer runt omkring, och i mitten har jag målat lite blommor. Och sen förra månaden har jag kört på att de glada dagarna är de mörka färgerna och de ledsna dagarna är de ljusa färgerna. För att när man kollar på en färdigställd mood tracker sida så är det ju de mörka färgerna som syns mest. Och man vill ju liksom inte att de ledsna dagarna ska vara de som man först dras till när man kollar på sidan. Så jag ser väldigt mycket fram emot att testa den här mood trackern just för att jag inte har gjort den tidigare. Och den här månaden har jag inte heller någon habit tracker sida, utan jag har istället en highlights of the day som jag hade förra månaden. Och det var verkligen en sida som jag verkligen uppskattade. Att man varje dag skriver det man är tacksam över för dagen eller vad som har varit roligt. Det kan vara allt från stort till litet. Har man haft en dålig dag så kan man även hitta små saker som man varit glad över för den dagen. Och även innan vi går och lägger oss så har vi nu på det senaste, sedan jag började med det här, frågat varandra vad våra highlights of the day har varit. Och det har varit väldigt, väldigt roligt att göra. För veckospreaden så körde jag också på ett nytt sätt. Jag har inte gjort på det här sättet innan. Så att på varje sida så har jag ungefär 3 dagar. Nu så gjorde jag lite fel här. Jag tänkte lite fel. För att det är ju 6 stycken kolumner, om man ska säga. Och det jag tänkte var att den sjätte skulle vara för weekend. Men eftersom att månaden började på lördag så blev det lite dumt. Så egentligen hade jag behövt 7 kolumner. Men jag tänkte inte så långt. Så det är inte hela världen att torsdagen och fredagen fick bli på samma kolumn. Så jag får helt enkelt ta och tänka om till spreaden för veckan efter. Och som ni ser så har jag kört på lite minimalistiskt för den här månaden. För det kunde varit lite kul att testa på det också. Och jag är väldigt, väldigt nöjd över den här månaden. Hur det blev faktiskt. Och blommorna var otroligt enkla att rita faktiskt. Så det uppskattar jag. Ifall veckospreadsen är så avancerade så blir det väldigt jobbigt att göra dem i en hel månad liksom. Så därför gillar jag att hitta enkla spreads liksom. Men ändå att de är fina.
Min augusti månad för min bullet journal och jag är så nöjd över hur det blev. Och jag är mitt uppe idag och har en tvättdag. Det går skit ska jag säga er, för att efter att jag hade tvättat 2 maskiner så upptäckte jag att varken torkskåp eller torktumlare funkar. Och jag har 2 till maskiner tvättade igång nu, så att jag har sammanlagt 4 maskiner tvätt som inte går att torka. För det är någonting som inte funkar, jag hittar inga proppskåp där så jag kan inte byta någon propp. Det verkar som att det var typ vaxmästaren som kan komma in där. Och när jag kollade på hemsidan för fastigheten så fick man inte ringa för det här. Utan det är bara så här akuta fall. Och det här ansågs inte akut. Jag väntar nu på att Carl ska komma hem. Han har varit iväg och jobbat nu i 4-5 dagar. Och då får vi hitta någon lösning. Jag menar, vi får typ åka och köpa tvättställ och åka till hans föräldrar eller någonting och ställa ut kläderna på deras trädgård eller någonting. Ja, det är mina problem för dagen. Men jag ser positivt på det ändå. Det är fint väder så det blir skönt att få komma ut. Det gillar jag. Men för att avsluta den här videon vill jag bara be er att i kommentarerna kommentera din highlight of the day. Jag har verkligen älskat den sidan så att jag ville dela med mig. Och kan inte ni bara skriva då helt enkelt en highlight of the day. Min highlight of the day vet jag i alla fall är att min pojkvän kommer hem. Vi har inte träffats på typ 4-5 dagar. Ja, få vara med honom och hitta på någonting. Och ja, äta god mat ska vi säkert göra. Så tusen tack för att ni kollade på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Thank you.